Tjena hörni, jag såg nyss nyheterna om att Darin Sanyar, ni kommer kanske ihåg han från Idol, har kommit ut som gay nyligen nu. Det var ju Pride för någon dag sedan, jag kommer inte ihåg exakt vilken dag. Men välkommen ut ur garderoben Darin. Det var lite förvånande faktiskt, men... Ja, det är väl inget fel att vara gay liksom. Det är många som är. Men jag förstår att han inte... Eller att det tog ett tag, men... Det var ju samma som den där gubben. Jag kommer inte ihåg exakt vad han heter. Han har 75 barret tror jag. Han kom också ut. Men det trodde jag verkligen inte. Jag kommer mycket väl ihåg Darin, alltså som han såg ut. Med tandställning där och... när han var med Idol och så vidare. Sjukt bra på talang, på att sjunga. Och ja, alltså, att komma ut ur garderoben, det är inte så lätt som man kanske tror. Men det är starkt. Och det är säkert skönt för honom också nu att äntligen göra det liksom. Han kanske väntar på rätt tillfälle. Men egentligen är det inget fel att vara det. Men alltså liksom, det är... Det är, alltså, vill man vara det så är man det, och så enkelt är det. Det är liksom så enkelt, det man trivs med i livet ska man göra och leva liksom. Men ja, jag har inte läst på så mycket om just det här, om han har vem hans kille är och så vidare, men jag blir lite förvånad faktiskt. Men sånt är livet. Ibland kommer det saker som man inte förväntar sig, eller liksom, ja, som denna sak liksom. Men lycka till Darwin. Och tja!